Nu ska vi prata om tal i bråkform. Så här är då en inledning där vi ska se hur kan man då skriva tal i bråkform. Vi tänker oss att om en cirkel delas på mitten så får vi två lika stora delar. Här har vi en cirkel. Då tar vi delaren på mitten. Och då har vi två stycken lika stora delar. Och det kan vi då enkelt se genom att vi tar en, två delar. Det innebär att här har vi en halv cirkel plus en halv cirkel som tillsammans då blir en hel cirkel. Så har vi en halv plus en halv, ja då har vi två halva cirklar, vilket är samma sak som en hel. Och då ska vi kolla vidare på olika delar som man kan skriva i bråkform respektive decimalform. Det första har vi då en halv. I bråkform skriver vi som 1 delat med 2, det är en halv. I decimalform kan vi skriva som 0,5. Sen har vi en tredjedel. Det innebär att vi delar cirkeln i tre lika stora delar. Varje del blir då en tredjedel. Och ska vi skriva det i decimalform, då blir det 0,333. Och så kommer vi då fortsätta med treor hur långt som helst. Så här har vi problem att skriva en tredjedel i decimalform. Då är det lämpligt att skriva det i bråkform. En fjärdedel. Det innebär att vi delar den på fyra lika stora delar. Varje del blir då en fjärdedel. Och i decimalform, ja, det blir 0,25. Och slutligen kan vi även ta en femtedel. Ja, det innebär att vi skriver 1 delat med 5. Vi har delat cirkeln i 5 lika stora delar. Och varje del i decimalform blir då 0,2. Om du har koll på hur man skriver tal i bråkform, då kan vi ta ett exempel. Hur stor del av cirkeln är skuggad? Då är det följande cirkel. Så vi noterar då att vi har delat in cirkeln i fyra stycken lika stora områden och vi har skuggat tre stycken av dem. Så hur stor del av cirkeln är skuggad? Ja, cirkeln är indelad i fyra delar, varav tre är skuggade. Så då skriver vi då antal delar som är skuggade, tre, delat på hur många delar vi har totalt, fyra. Så tre fjärdedelar av den här cirkeln är skuggad. Vi tar ett till exempel. Hur stor del av figuren är skuggad? Då är följande figur. Vi ser då att vi har fyra stycken lika stora områden. Så hela det här området är skuggat. Men sen är det här området indelat i två mindre områden, varav en del av det är skuggat. Så hur tar vi då reda på hur stor del av figuren som är skuggat? Ja, vi ser att vi kan ju dela in varje sån här ruta i två lika stora rutor. Och då tar vi och gör det. Så vi delar in varje ruta i två lika stora rutor och då blir det så här. Då ser vi att vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lika stora figurer. Och då ser vi då att figuren är indelad i 8 lika stora delar. Och 1, 2, 3 av de här delarna är skuggade. Då tar vi då hur många delar som är skuggade, 3. Delar på hur många delar vi har totalt, 8. Det innebär att 3/8 av den här figuren är skuggad.